Jag ska preppa blocket här nu för tvåfascylindern. Och jag märkte en sak som är lite konstigt. Han går inte ner riktigt här. För att blocket sticker upp här. Jag vet inte om det blir något problem när cylindern är på. Men det får vi se. I så fall får jag slipa här. För jag kan inte få ner cylindern så djupt just nu. För det är för trångt där helt enkelt. Jag får ta lite höfta sådär. Sen får vi färglägga lite. Ja, det är ju en hel del som ska bort. Det gillar vi. Jag ska börja slipa upp här så att jag kan få på cylindern. Och sen innan jag börjar slipa för de här så ska jag faktiskt plasta med JB Weld här på sidan. För om det blir hål så är det lätt att jag plastar det först än sen. Men som sagt, jag slipper upp det här för cylindern. Och sen ska jag slipa upp för membranet här. Sen ska JB welda. Och sen måste jag vänta en dag på det för att det ska härda. Så jag börjar med slipningen. Nu är blocket uppslipat så att cylindern får plats. Det är inga problem. Och nu till nästa. Ja, membranet. Passar inte för 5 öre. Ni kan tänka er min panik när jag byggde ihop RT-motorn för flera år sedan och skulle montera den här. Fuck, det passar inte. Så jag var tvungen att slippa upp allt det här med vev i. Det gick ju bra. 10 år senare, inga problem alls. Men nu ska jag ordentligt från början. Och först nu ska jag bara slippa upp så membranet får plats. Och sen ska jag som sagt flödesporta. Så att kanalerna går upp så i cylindern. Men det är väldigt lite gjutgods i Minarelli. Jag vet, Piaggio är bättre där. Men nu är det Minarelli jag tycker om. Och det jag kör med. Så att jag ska köra JB Weld här bakom. Så att jag kan fila ännu mer. För nu ska det filas rejält. För nu jävlar ska det gå fort. Men som sagt, jag slipper upp nu bara för att det ska få plats. Sen blir det snyggare sen.
ja, tillräckligt mycket glapp. Kanske ni undrar vad det här är. Det här lagret går sen för startmotorkransen. Den behöver inte jag ha som jag inte ska startmotor. Plus att jag ska ta i massa JB Weld här. Och då kommer den i vägen. Plus att det blir viktminskning. Det är några gram lättare. Jag ska slippa till den här skadan också. Så startmotor... Startkransen kanske det heter? Jag vet inte. Satt där, den som sprack. Det ser lite snyggare ut. Sen ska jag blästra av här också lite snabbt så att JB Welden får något bra och fästa i. Jag blästrar bara här nu. Jag ska blästra resten sen. Men nu vill jag bara få så att JB Welden fastnar. Och jag har insuget här. Och det jag ska göra är att slipa här en stor kanal. Så det riktas direkt upp hit mot cylindern. Och det är inte mycket gods så att det kommer bli hål här. För jag gjorde det här som ett kundjobb för några veckor sedan. Samma jobb så att jag fick sätta JB Weld här. Så att jag ska fylla nästan hela den här kanalen plus det med JB Weld. Och sen blir det samma sak här. Det var lite mörkt. Här ska jag också fylla med JB Weld. Så att jag kan slipa en ordentlig kanal här. Så att det blir bra flöde för mycket effekt. Hours later. Nu har det gått 24 timmar och det är stenhårt. Så nu ska jag fila och snygga till det här lite. Och sen börja fila för kanalerna och sen porta så här. Trench det kallas.
Nu har jag slipat en hel del här som ni sett. Och det som jag har kvar är att fräsa upp här för veven. För den har jag inte fått än. Sen ska jag borra hål här för bromsoket. Det där bocka-fästet för Stage 6 bromsok. Och som ni ser så filade jag rejält. För att det ska bli bra flöde upp till spol. Och vi får se hur hållbarheten är för det här blocket nu. För det slog mig inte förrän senare att det blir väldigt svagt här nu. Risken är att det knäcks upp här och sen rakt igenom. Jag såg en på YouTube som har gjort liknande och ja, det sprack rakt över. Så om det spricker, ja, det bara jag om och gör rätt. Och inte fila lika mycket. Och det är just den här blocket jag är orolig för om det här ska hålla. För det här är en svag bit. Sen gjorde jag som sagt likadant här. Och jag är inte lika orolig att det här ska vara svagt. För det här är mycket mer massivt än det lilla blocket. Och sen filar jag som sagt för oversize-variatorn här. Ja, jag fräste också. Men jag gjorde en liten tabbe. Jag var lite för het på gröten när jag skulle fräsa den här sidan. Jag vet inte om ni ser, men jag lyckades göra ett hål här. Så Viktor, jag behöver din svetshjälp här. Jag kan inte svetsa aluminium. Så jag hoppas att Viktors mekaniska kan ta emot den här. Så får han lägga en svetssträng så här och här. Så kan jag slipa upp det på nytt. Plus att det blir förstärkning. För det blir svagt nog när man slipar här för oversize variator. Och nu när jag slipat lite för mycket här. Ja, risken att blocket knäcks rakt över. Så jag ska se om Viktor vill ta sig an den här och svetsa. Och han är också en YouTube-sida. Så vill ni se allt han gör så besök den. Men som sagt. Det måste svetsas innan jag kan fortsätta slipa här. Och veven har jag som sagt inte fått än. Jag vet inte när jag får den. Den ska ha skickats idag i alla fall. Så förhoppningsvis kommer den imorgon eller övermorgon. Men jag vet inte om det kommer komma med på det här avsnittet. Det är måndag idag som sagt. Men jag ska tid att redigera ihop allting och ladda upp på tuben. Så. Ja, vi får se vad jag kan göra. Jag ska höra med Viktor. Om man kan ta sig an det där. Jag har snackat med Viktor nu och han kan svetsa blocken åt mig. Så jag ska paketera den här och sen åka och posta den helt enkelt. Så då är den förhoppningsvis klar till nästa avsnitt av Two Fast Ericsson. För nästa fredag så blir det Brooks Ericsson igen. Men ja. Är det för mycket, för lite tejp? Ja, nu drar jag till posten. Vi syns i nästa avsnitt.